Vi kom ganska tidigt fram till att vi tycker om att prata om jämlikhet och jämställdhet just inom teknikbranschen, för att ni ser ett behov av att rekrytera bredare, och jag själv som kvinnlig student i teknikbranschen tycker också att det är väldigt viktigt att diskutera de här frågorna tillsammans med näringslivet för att se vad vi kan göra ihop. Jag har fått en väldigt lång lista som jag har tagit med mig och pratat med både vår HR-avdelning och vår rekryteringsavdelning, och sen nästa steg jag pratar med vår marketingavdelning med saker som vi behöver ändra. Vissa saker som vi gör är för anonyma. Vissa saker tycker vissa av oss är superbra, men det når inte fram. Men vi måste inse att vi har gjort fel och göra bättre framåt. Så att vi har fått väldigt mycket konkret att ta med oss faktiskt till vårt bolag, och för hur vi ska göra när vi går på mässor, för hur vi ska uttrycka oss när vi skriver annonser och annat. Så att det har varit väldigt värdefullt.